Välkomna till Wallenstams bokslutsfilm för kvartal 1 2022. Vi sitter här i Östermalmshallen, vilket känns fantastiskt roligt. Det är ju Sveriges största återbruk, Sveriges största pussel och världens största pussel säkert också. Det är ju då Östermalmshallen som stod där för ett år sedan på Östermalmstorg som en tillfällig lösning när man renoverade Östermalmshallen. Och sedan så när man inte använde den så plockades den ner i sina små beståndsdelar, flyttades till Mölnlycke centrum och blev en paddelhall med restaurang. Helt fantastiskt, det är vi jättestolta över. Men det är mycket oro i vår värld just nu. Det hemska kriget i Ukraina och inflationen som alla är lite oroliga för. Men vi kan se att vårat mål med en substansvärdesökning på 40 kronor är väldigt nära. Vi är på 38,60, så det finns ändå saker som man kan glädjas åt. Men Susanne, det är roligt att få höra lite mer om resultatet. Ja, om vi tittar på vårt driftnetto så ökar det med 45 miljoner mot föregående år, vilket motsvarar 11%. Och vi fortsätter att färdigställa vår nyproduktion av hyresrätter. Totalt 354 lägenheter för att vara exakt det här första kvartalet. Så det blir ett fint tillskott till vårt redan effektiva bestånd som blir än effektivare nu. Så vi uppnår en överskottsgrad på 74,5% för att vara exakt. Det är ju fantastiskt att få presentera så stabila siffror. Men jag vill också slå ett extra slag för vår vindkraftssatsning som vi har haft sedan många år tillbaka. Det är ju fantastiskt att vara självförsörjande ur ett hållbarhetsperspektiv. Men det är också fantastiskt nu när elpriserna har varit så volatila att vi känns som att bolaget faktiskt producerar så mycket el så vi behöver inte vara bekymrade för elprisets utveckling för våra fastigheter då vi genererar all vår energi själva. Och på så sätt kan man ju säga att vi har säkrat vårt elpris. Men vi har också säkrat mycket under kvartalet när det gäller våra räntor framöver, där vi har jobbat med räntederivat för att säkerställa räntekostnaden för lång tid framåt. Susanne, hur har det påverkat oss? Ja, precis. Vi började faktiskt ganska tidigt det här första kvartalet att säkra räntan med hjälp av våra räntederivat. Ungefär 10-åriga räntederivat har vi tagit upp, så nu har vi 16 miljarder i räntederivat. Vilket betyder då att vi har förlängt vår räntebindning från 40 månader i snitt när vi gick ut 2021 till nu 50 månader. Det här leder också till en lite högre snittränta per bokslutsdagen på 1,34%. Den här högre räntenivån har en positiv effekt på våra redan ingångna räntederivat som ökar i värde. Så vi redovisar en vinst på våra derivat på 800 miljoner det här första kvartalet. Som vi var inne på så finns det en inflationsoro i samhället. Och inflationen påverkar inte bara räntan utan naturligtvis våra byggprojekt också. Vi jobbar varje dag med att hålla verkligen priserna i schack. Men det är inte bara prisbilden som är oroväckande utan det finns även leveransutmaningar ute i samhället idag där det är svårt att få tag i olika typer av material. Men detta är någonting som vi har kontroll på varje dag måste jag säga. Vi har inte drabbats av några förseningar i våra projekt. Men det vet vi ju aldrig vad som väntar framåt. Men vi kan höra lite mer om investeringarna. Ja, vi har investerat 700 miljoner det här första kvartalet. Vi har 1600 lägenheter lite drygt under produktion just per bokslutsdagen. Och vi har startat en skola under det här kvartalet i Kallebäck, vårt stadsutvecklingsprojekt där. Så nu har vi 2 skolor på gång där. Vi har också under kvartalet gjort tillträden på de fastighetsaffärerna som vi gjorde under kvartal 4. Där vi har sålt ett antal fastigheter i Stockholm och köpt en stor kommersiell enhet mitt i centrala Göteborg. Wallenstam har en stark balansräkning att luta sig mot. Vi har 43% belåningsgrad och 47% soliditet. Vi har attraktiva fastigheter, engagerad personal och vi har en stark efterfrågan på vår produkt. Så vi har all anledning att se ljust på framtiden. Tack så hemskt mycket för att du lyssnade på oss i kvartal 1. Så syns vi igen i kvartal 2.